1131b. Bestäm vätskans acceleration. Ja, accelerationen ges ju av den resulterande kraften som jag har betecknat F. Så att F är detsamma som M gånger A. F har jag ju räknat ut var 98,2. Och massan vet jag ju eftersom att det står 30 kilo i boken. Så jag kan räkna F genom M som ger A. F var då 98,2 och massan var 30. Och slår jag det här i på min miniräknare så får jag det till 3,3 meter per sekund kvadrat, eftersom att det är en acceleration. Så 3,3 meter per sekund kvadrat blir accelerationen som den här väskan upplever, om den är friktionsfri.